Okej. Okej, jag säger vad du ska göra. Du ska ta tre right, eller? Ja. Vänta, nej, två forward. Två forward. Så jag ställer mig här. Ja, fem right. Ja, då ställer jag mig här. Sju left. Det är helt jävla kvaddat det här stället. Ja, och då ställer jag sen mig. Sen har du tre right här. Och då kommer jag hit. Och sen tada! You only need one. You only need one vad? Men åh, det är morötter. Varför? Man behöver bara en stor. Vad the grand prize? Oh, morötter? Vänta. Om man lägger morötterna vid Hungry Pigs gaten, vad händer då, tror du? Jag kan redan säga det nu. Att det kan vara så att jag har förstört Hungry Pig-gaten en liten del bara av den. För att jag bara så frustrerad. Shit, you got a problem with your temper. Jo, jag ser. Åh, nej. Nu åter jag på den. Hur? Q. Q. Hallå. Alltså, varför skulle det göra någonting? Jag vet inte, det stod Hungry Pigs, nu fick man mat, grisar, morötter. Ja. Jag tänker med det i alla fall. Vet du fan. Nej, alltså, det måste ju ha tagit skitlång tid att göra den här. Ja. Okej, vi har morötter. Ja, jag ska gärna klätt upp i taket. Jag sätter mig upp så länge. The Gate of the Hungry Pigs. Ja. Indiana Jonas. Jag förstår inte. Inte jag heller, om man ska vara ärlig. The Two Hungry Pigs. Gate the of the hungry Two pig. Hungry Pigs. De är ju två stycken. Jag ser inga jävla pigs. You finns only någon need one, stod det på den där skylten. Finns det någon pressure plate eller någonting sådär? Nej, inte vad jag har sett. Man ser ju, för att jag har förstört, så ser man att det här kommer röra sig bakåt. Ska vi fuska igen? Men hur? Det är det som är frågan. Ja, man ska ju ta sig förbi den här. Ska vi bara slå sönder den istället? Fuck yeah. Smash it. Vi har varit fast här så länge, så att vi måste. Ja, men måste. Ja, det här suger. Nu kör vi. Let's go guys. Ja, ni får göra det, jag ska titta på. Ja, grymt. Always stay on this side. You will need. Okay. Det kan vara luring. You will need these stone blocks. Kanske måste gå på andra sidan ändå då. Vi tar de här stenblocken. Jag vet inte, ta dem du. Här ligger en säng. Jag har ingen sån. Jag har två sten. Vänta, jag har en skylt. Take four only if your pocket is empty. Gold ingot. Min pocket är inte empty, men det är guld. Ta fyra. Jag tar det, för fan. Jag har fucking ingenting. Ja, men ja. Men vad ska jag med det här till? Det är guld. Guld. Ja, i och för sig, det känns ganska Indiana Jonesianskt. Exakt. Ja, det är klart man ska ha guld. Det är det jag lever för. Du tog så mycket guld av mig. Jag tog as mycket. Akta dig, stanna på den här sidan nu. Ja, det. Varför? För annars dör vi. Okej, okay, här nere. Det här ser inte lovande ut. Eller ser du lovande stay, ut? Stay on this side, står det ju. Vi fortsätter på den sidan bara. Kommer inte hända någonting. Grymt. Nej, men hur tar vi. Ja, you will need these stone blocks. Jag har två stone blocks. Ja, fast jag har annat. Jag har shit. Det går inte att sätta någonting på de här. Nej, gör inte det. Vadå? Det är gravel framför dig. Det är det du ska gräva. Det är ju lava. Det måste ju betyda Scooby-Dooby-Doo. Att farfar Gottfried är spöket. Ja, nej, det här ser inte lovande ut, Walter. Men ska vi inte bara kliva på de här jävla pressure platen på andra sidan? Ah, hit kan man gå. Men frågan är, det är blodspår som leder dit. Nej, men det där, du förstörde en knapp.
Ja. Det är lugnt. Nej, vi kommer inte komma ifrån. Ja, men titta här i knappen. Jag går på andra sidan. Nej! Oh! Vad hände? Andreas! Vad hände? Indiana Jones! Indiana Jonas. Jag tryckte på den där knappen som du sa. Vi måste ha knappen. Och så ramlade ner lavan och dog. Oj, oj, oj. Ja, vi kommer upp här, Adrian. Tänk att jag överlevde, men Andreas dog. Du vet hur man TP'er, Andreas. Oh. Slash först. Ja, men valt. Nej, Adrian, vad gör du för någonting? Vadå? Okej, vi kommer vidare. Ja. Look to the right. Go down in the fourth. In the vad för något? Fourth. Fjärde. Okej, jag tror du sa forest först. Nej. Jag bara, fan vad skönt att slippa den här jävla grottan. Don't listen to every fraud or crook. Ska vi inte lyssna på den där förra, eller? Jag vet inte längre. Vad betyder det här vattnet då? Det känns lite oförlåtligt. Jag tänker gå. Man ska hålla sig på vänster sida. Eller? Det är strömt. Nej, det går inte. Det är jävligt strömt. Och det är jävligt skumt. Oh, jävlar! Var det du som gjorde någonting? Nja, vi krockade. Vi kolliderade. Här har vi. Du flög iväg i så fall. Okej. Okay. Det var ett onödigt ställe i spelet. Ja, det var en enkel passage. Too easy. Åh, oh, vad mycket spakar. Åh, oh, vad mycket spakar. That's what she said. Vänta nu. Oh, nej. Vi ska, vi ska dra in till någon spak. Eller dra i alla spakar. The gate opens if you have the word. If you don't have the word, turn around and find it. Jaha. It starts with an O. O. Då det här borta. Startar med O. Ja. Ja. Hmm. Jag hittade under vattnet, så hittade jag en skylt som det stod jag på. Jag tryckte på O. Jag tänker klättra upp här och se om jag hittar någonting spännande. Okej, jag står ner vid spakarna och är spakmeister, så får ni göra jobbet. Vad är tusan är det här? Om man går ner i en säng så kommer det upp så att dialogruta. Det är ungefär som i verkligheten. Ja. Okej, starts with an O. Kan vi inte bara... Man får förstöra de här. Vilka då? De här gula. Men om vi tänker efter, hur många ord finns det som börjar på O egentligen? Det är väl ungefär uteslutningsmetoden. Det kan ju vara typ 20 ord kvar. Oval. Oval. Orange. Vad har vi för bokstäver? O. Ja, men jag tänkte, vad har vi att välja på där? Omega. Det är typ de tre orden. Orange, oval och omega. Som finns. Mm. Vad fanns det här uppe då, Andreas? Ingenting, bara sängarna. Mm. Man vill ju inte sprängas nu. Nej. Jaha, det är det. Alltså, det är ungefär som bingolotto. Om man drar fel spak så sprängs man. Ja, typ. I alla fall när Lasse Kronér hade det. Ja. Ja. Okej, det här var ju mindre bra. Nu kommer jag förmodligen att dö. Såhär, avvisade idéer Lasse Kronér hade. Sitter jag på mötet bara. Ja, men vi skulle ju kunna locka den yngre publiken om vi hade en dödsspak. De bara, nja. Han bara, okej, Lasse. Okay. Och sen så ville han ha betalt i smörgåsar också. Starts with an O. O. Vänta. Nej, jag missade skylten. Helvete. Har du hittat någonting? Don't be reckless. Tidiness first. Jag vet inte, jag åkte ner i ett hål under vattnet. Nu är jag check på ett helt annat ställe. Check before you wreck yourself. Tidiness first. Don't be reckless. Vad fan. Skulle det inte kunna vara... Aha. O som i... Johnny? Nej. Johnny börjar inte med O. Nej, men inte idag. Absolut i början. Ah, the word you're looking for. Its prey is in the chest. Owl. Varför kan jag inte öppna den här lådan för? Det är owl. Walter, kör. Va? Owl, det är owl. Raw fish. Raw fish, okej, det är inte owl. Måste vara. Men visst lät jag övertygande. Oyster. Raw fish. Oyster, Walter, det är oyster. Raw fish, de äter ju fan inte fiskar.
Men visst lät jag övertygande. Va? I am the lost black sheep, rescue me now. Var det inte det vi skulle leta efter? Black sheep, stod det inte i början? Jo, men kan han fucking bara chilla? Vi ska ju fan knäcka en kod nu. Men jag är klar. Or am I just a fraud and an imposter? Inte vet jag. Nej, vi är ganska ointresserade. Ja, exakt. O, och så den äter fisk och den börjar på O. Hur är ostrich, det är ostrich! Octopus. Octopus! Är det? Är det? Och? Alltså om du drar det fel så kommer alla bli lassikronerade. Vänta, ja, jag har ju hittat en massa grejer här. Varför? Chilla. Vänta. O och... Visst är T. Lassikroner! Lasse, vet ni vad jag gör nu? Jag slår på det här faret. Det dog just. Dödar du det vi kom hit för att leta efter? Ja, men det kanske var en fraud. Det finns det finns alla bokstäver för octopus. Oh, hörni, shit, jag skatt real. Jag är utomhus på plattformar och det regnar. Vänta, vad gör du för någonting? Men jag sjönk ner i ett hål under vattnet. Sen hittade jag ett får och så hittade jag massa andra saker. Och nu är jag på en massa plattformar utomhus. Ska vi köra octopus nu? Octopus! Andreas berättelse lät som en snubbe som blev gripen av polis när han var hög. Han bara, shit, vad massa plattformar, ett svart får. Är ni beredda då? Ja, jag är som fara. O, C. Yes! Vad fan är T? T. Det här ser väldigt förtroendeingivande ut. Vart är I-et någonstans då? Det är väl inget I, ett octopus. Det är inte octopus. Octo. Oj, jag har hittat en spak, hörni, grabbar. Vänta, just det, är ju octopus. Octo. Hörni, ska jag dra i spaken? Jag drar i spaken. Oh. Dra inte den jävla spaken, Andreas. Jag har redan dragit den. Vad fan, octopus. Det blir lite för... Ja, då hade vi fallat synkronerats från den här jorden. Ja, fan, jag måste tänka på hur octopus stavas. Nej, men sluta. Så. S. P, var det P någonstans? P. Holy shit, ni skulle se det här stället. Jag är i ett bibliotek just nu. Men sluta. Men vad då sluta? Det finns ju inget P. Det finns inget P, men dra bara i spak så det sprängs. Eller, vet du vad det känns som? Det känns som det här... Cliffhanger Köping. Andreas sitter i bibliotek medan Walter och Adrian undrar vilken spak de ska dra i härnäst för att bilda ordet bläckfisk på amerikanska. Det finns inget P. Det finns inget P. Och med de orden avslutar vi episod någonting. Kan det vara avsnitt 6 där? Ska vi bara testa dra i L och se vad som händer? Ja, men det spar vi till nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Det är ju riktigt bra cliffhanger. Det känns som Andreas fick mycket mer gjort det. Ja, det fick jag. Jag kan säga så här, jag har en ny quest där. Det står så här, did the grey sheep tricked you? Nej, jag dödade det. Och nu ska jag hitta 5 böcker och läsa dem. Det lät ju som det sugigaste jävla questet någonsin. Hitta du. 5 böcker och läsa dem. Jag väntar bara på kommentarerna på... Vadå, octopus? Jaha. Ja, men tack för oss detta avsnitt. Snart kommer ett nytt avsnitt, så titta på det också. Hej då. Hej då. Hej då.